Ska jag göra så? Om du sitter så kan jag dra då sen. Ska jag göra så? Så får du bara åka med. Ja. Ja! Nu, okej, okay, är du med då? Måste tänka, så vi kör till rätt håll här. Är du med då? Jag kan snurra, om du sen att jag drar in det. Akta händerna. Nu. Är du med då? Ja. Akta händerna. Nu är du med då? Håll i det, håll i det. Ja, jag ser det. Håll i det. Håll i det för allt vad tygen håller. Det är riktigt jobbigt det här. Oj. Nu är du med. Ja, nu. Jag är helt slut. Jag åkte här. Ja. Jag är alldeles trött i armarna. Vi åker igen. Du får åka själv nu, för jag orkar inte åka ut till. Jag orkar inte heller. Nej.